De har fått varsin äggula. Elliot vill inte ha just nu. För nu var det ju så spännande här. Du är duktig, Dennis. Du också nu, Elliot. Ja. Det funkar bättre med Dennis än med Vilma. Vi får se om Dennis vågar sig ut och kanske slurpa i sig den äggulan också. Han spottade på Elliot igår så Elliot studsade bakåt. Ja, du är lite sugen på den också, va? Ska du ta den? Ja, det är bara tala om vem det är som bestämmer, Dennis. Nu går ta den då. Han kommer inte våga göra dig någonting, ser du. För hur stor han än är så är han en liten fegis i alla fall. Du är duktig, Elliot. Det är så där lugn och fin du ska vara, vet du, när du träffar dem. Ja. Så. Nu var du duktig, kille. Du gillar inte äggula riktigt, va? Nej, Vilma kan få det.